Då var det öldags igen på Cooler Beers YouTube-kanal. Ölkanalen för ölnördar. Vi har något från Örebro Brygghus. Ligger i Örebro. Och den ser ut så här, det är en fabrik. Och det här är deras Kiosk IPA. Kostar 39,90 plus pant. Schysst logga, Kiosk IPA. Och så ser ni den där figuren där nere i brunnen, det är jag. Kall, har inte skakat den. Vi kör. 6% var det också. Ja, förvaras kallt. Åh, jävla ljus den här var. Den här var ljus. Väldigt ljus. Jag har inte skakat den, så jag ska se om det finns några sediment där i botten. Jösses, ja, det var jättemycket sediment. Men vi gör så här. Vi gör några varv. Kanske får hälla tillbaka lite, men... Men vi gör så där. Vi häller tillbaka lite. Så, men vi börjar först med att dricka den här och se vad som är bäst. Just nu ser den jätteljust ljus ut. Den är superljus, hazy IPA. Ett finger på skumkronan, små bubblor, nej, medelstora och stora bubblor, lågt kolsyrad. Ja, tar du doftar. Den har ju ananasen, tallbarren och mangon. Den har alla de här fruktiga dofterna. Jag tycker den doftar jättefräscht. Jättefräscht. Lite grapefrukt. Vi dyker in. Skål! Jättelättsam. Men ändå medelfyllig. Jättebra bäska. Fruktig. Balanserad. Liten sötma. Väldigt liten, liten sötma. Jättebra öl. Jag var fett sugen på en öl i den här klassen faktiskt. Med lite skönare. Det här är en amerikansk IPA verkligen. Med bra med bäska och fruktighet. Och jävlar. Den var faktiskt jättegod. Men nu häller vi in resterande. Det kanske blir för mycket. Då får vi se hur färgen ändras. Ja, så ser den ut. Den kanske blir alldeles för mycket nu. Det var jättemycket sediment, jättemycket jäst. Alltså det är jättemycket jäst. Alltså det samlar sig liksom runt i kanten här nere. Såg ni vad som hände? Den gick från ljus hazy till super hazy. Nu är den fucking super hazy. Med massa sediment på botten. Ser ni det? Ja, ser jättefin ut fortfarande. Såklart blev den lite mörkare i färgen, men den är fortfarande jätteljus. Skumkronan är fortfarande fet och fin. Fan, den jävla repa i glaset. Nej, skitsamma. Fan, nu blev dofterna mera tropiska. För det är mera exotiska dofter, mer nektarin och sådana saker. Ja, mera nektarin. Den ser fin ut. Vi kör.
Nu fick den väldigt mycket humlig karaktär. Jästen bidrog till att den blev mer rund, mer brödig, mer limpaaktigt. Men vi har fått in väldigt mycket torrhumling i den här nu. Ingen humlebränna, men beskan ökades. Fruktigheten är detsamma, känner jag. Jag känner inte att fruktigheten ökades, men det kan vara så att den hängde med. Men själva beskan och fruktigheten ökades, men jag tror att beskan ökades ytterligare. Och den blev ju såklart fylligare. Alltså, den är god. Jag tycker den är god. Men jag undrar om fan inte jag föredrog så som den smakade innan jag hällde i allt det här. Det känns nästan som att jag föredrog hur den smakade innan jag hällde upp den här så här. Det var intressant. Jag brukar inte tycka det. Det kan vara så att jag var mer sugen på en sån här mer lätt. Nu blev det mer nejpa. Så här humlig och allt det där. Fan, det är svårt det där. Men jag föredrog nog fan att den här var godare innan jag hällde upp allt. Mango, ananas, grapefrukt, nektarin. Nej, alltså den vart inte godare på det sättet. Den är fortfarande jättegod. Eller den är fortfarande lika god, fast mera smak, högre beska. Man får mera, man känner upp i gommen. Humlen har ökats mycket mer. Jag borde egentligen föredra det, men jag kanske inte var sugen på det just nu. Jag var nog sugen på den andra, men om vi ska gå på helheten så här är det faktiskt en jättebra öl. Kostar 39,90 dock. Den borde kosta typ 34,90, tycker jag. Det är bara 5 spänn, men 5 spänn är 5 spänn. 6%, ja, men det är väldigt bra 6%are. Fått 3,62 på Untappd. De skriver it does a smooth and hoppy pop through your nose, then in a fruity grow it boogies on over tongue before it drops down your throat, leaving your entire head in a juicy bliss. Så ser jag lite på bilderna här att den är ju, många har ju druckit den så här ljus. Några har skakat den. Vad gör den här i betyg då? Kan dricka upp hela. Jag var törstig. Då tar vi gästen också allt. Nej, fan nu. Det här är en kioskipa. Den har fått... Nummer 362. Det är svårt. Det är ju ingen Stigbergets. Men den är inte så jättelångt ifrån heller. Den var god, den var trevlig. 362. Jag är på antingen 350 eller 375. Jag drack upp hela så fort, jag var så törstig. Jag tycker den var bra. Väl godkänd. Så 3,5 får den utav mig. Det var lite fegt att det blev precis som genomsnittet, men det är en 3,5. Beskan var bra på den, riktigt hög. Jag drack ju upp allt nu, men jag föredrog nog den utan att hälla i hela allt bottensats. Jag var faktiskt mer sugen på en sån öl. Då var det mer som en double dried hopped lager. Jävligt trevlig sådan. Så när jag hällde i alltihopa så vart det en double dried hopped hazy pale ale slash American West Coast IPA. Men 3,5 får den utav mig på Kullerbyas YouTube-kanal. Jag rekommenderar den ändå. Den var fan trevlig. Kiosk-IPA. En trevlig bärs från Örebro Brygghus. Örebro Brygghus gör bra öl tycker jag. Så tveka inte. Testa Kiosk-IPA.
Gör som jag. Häll upp först utan att hälla i allt annat. Drick först och se själv vad ni tycker. Jag tyckte det var fan godare innan. Visst, det var ju lite mindre smaker kanske, men fruktigheten var fortfarande på topp. Bäskan var inte lika påtaglig. Men när jag hällde i allt annat, då blev bäskan mer påtaglig. Fast det är ju gästen som är nyttig, det är den man ska ha åt. Men vi är inte här för att vara nyttiga, vi är här för att dricka bärs och må bra. Det var allt för mig, tack för att ni tittade, ha det bra, vi ses, hej då.